Hallå och välkomna till en ny video. Den här videon kommer jag alltså packa in 48 luckor. Jag ska ha 2 adventskalendrar, en till Alicia och en till Adele. Så det är väldigt mycket att packa in. Jag har lagt fram allting som jag ska packa in. Totalt så kommer det bli 48 luckor. Eftersom jag har 2 barn, Alicia och Adele, och de ska få varsin adventskalender. Som ni ser här på marken så har jag slängt allt papper här nedanför. Jag har förberett med 24 stycken pappersklipp till alla paket. Och ja, jag vill bara visa lite i här vad jag kommer att packa in. Jag köpte lite såna här fina nagellack från Lyko. Och sen lite såna här nagelstickers. Och sen lite Ida Vai hårserum. Lite läppglans. Och såna här supersöta små Soldianaro. Ja, ni får kommentera om jag sa fel där, för jag vet inte riktigt hur man ska uttala det. Massa boobs och massa annat roligt. 48 luckor. Så nu kör vi igång. Hallå och välkomna till en ny video. Jag kommer alltså packa in 48 paket i den här videon. Jag ska göra en adventskalender till Alicia och en till Adele. Så det blev väldigt mycket paket. Chokladkalendrarna. Jag har köpt varsin sån också till tjejerna. Vissa år så köper jag en sån här bara och vissa år gör jag den. Och det är helt okej vilket som. Vissa känner mig vet att jag är ganska snurrig. Förra gången jag gjorde en sån här video så glömde jag av vem som hade fått vad, allt möjligt. Så jag hade uppskattat igen om ni kommenterade där nere om jag glömmer någonting. För förra gången var det jättemånga snälla som kommenterade så att jag kunde ändra om i efterhand. Men i alla fall, glöm inte att tumma upp den här videon om ni tycker att den här videon är bra, för då vet jag det. Och så bli jättegärna prenumerant och sätt på ringklockan. Och släng en kommentar om ni tycker att den här adventskalendern blir bra eller dålig. Men jag tycker att vi sätter igång. Jag har redan förberett mig lite grejer och det är bland annat här. Om ni ser, det är 1-24 och då är det ganska smart för att då vet man vilken lucka som man kan öppna på dagen. Jag kommer packa in alla paket och det har jag gjort genom att jag har förberett såna här papper. Och det här pappret tänkte jag, det är så här guldigt på andra sidan. Det här pappret tänkte jag att Alicia skulle ha och sen det här pappret tänker jag att Adele ska ha. För då kan de ha reda på vilken som är vems. Men jag tycker vi sätter igång. Jag är lite nervös för jag brukar bli lite snurrig av alla siffror. Men jag tycker vi sätter igång. Ni har redan sett ungefär vad jag ska packa in. Och det är alltid så här svårt. Och vad ska jag ta i den luckan? Vad ska jag ta i den luckan? Men jag tycker att vi sätter igång. Och första luckan tänker jag alltid. Det ska vara lite extra bra så att man liksom blir taggad på julkalendern. Och då tänkte jag de här. Jag kan inte riktigt uttala dem, men jag beställde ett sånt där fyrpack på Lyko. Där man fick de här i minivarianter. Och jag tänkte att första luckan hade ju varit kul om de fick varsin sån här. Jag vet att Adele har inte den här lila. Jag vet inte hur den luktar. Ni får jättegärna kommentera om ni vet hur den luktar. Så den här tänker jag till Adele i första luckan. Kommentera nu om jag snurrar till det här, för jag kommer glömma av nummer och sånt. Och sen tänkte jag så här att Alicia kan ju få den här rosa. Så att vi börjar med det här första paketet och packar in. Jag har packat in de här 2 paketen. Och jag kommer inte packa in dem så snyggt för det ser himla mycket paket. Men jag kommer ihåg att Adele hade den här färgen, eller hur? Kommentera med rätt. Och Alicia hade den här färgen. Och sen har jag köpt sådana här och de är ganska enkla att hitta. Jag hittar de här på Ullared. Men det finns ju på nätet också. Förra året köpte jag på nätet. Så då tar vi den första klistermärket ettan och sätter på varje paket. Vi gjorde det första paketet här. Första till adventskalendrar. Och jag vill gärna ha jättemycket tips på vad man kan lägga i adventskalendrar. Kanske andra mamma eller pappa kan läsa de tipsen också. För att jag är inte expert på vad man ska lägga in. Det är ganska mycket luckor så man behöver alla tips man kan få. Men första luckan avklarad, nu kör vi med andra. Här, boobsen. Det var bra att ha på andra luckan. Så vi packar in de här. Men sen vet jag inte vem som ska ha vems. Jag tror att Adele får dem och Alicia får dem. För jag tror jag har hört att inte Alicia gillar de här. Tvåan också. Ett till Alicia och ett till Adele. Boobs, nu ska vi köra tredje luckan. Vi skulle ta de här jättesöta nagelstickelserna. Titta vad fina de var. Det är så man kan lägga på naglarna efter nagellack. Så de tycker jag vi kör nu. Är det luckan klar? Det här går ju undan. Ska vi köra lucka 4? Nu blir det lite svårt att komma på vad man ska ha. Men jag tänker de här topsarna. De glittrar, guldiga, silvriga, rosa och vita. Jättefina. Jag tycker att vi kör dem i fjärde luckan. Nu är lucka 4 klar med topsarna. Ni får jättegärna kommentera olika julkalendrar man kan göra själva. Det finns ju alla möjliga kalendrar man kan göra själva, tänker jag.
Så mata med era idéer på vilka kalendrar man kan göra själva. Det här är ju en kalender med saker. Det är saker som jag har tänkt att köpa ändå som de behöver. Kanske inte den här Soldenairo hos Stavar. Eller Stavar vet jag ju, men jag vet inte hur man uttalar det. Men i alla fall, mata på med alla tips. Och nu ska vi köra lucka 5. Och då tänker jag ett nagellack. Och kolla här, vilka fina nagellack. Jag tyckte de var superfina. De är så här glittriga. En ljusrosa och en lite mörkare rosa. Jag tänker att Alice gillar mer mörkrosa och Adele ljusrosa. Så jag kommer köra på det här lucka 5. Är lucka 5 klar nu? Som sagt så hade det varit jättekul med alla tips ifrån er. Det här blir ju alltså ganska dyr julkalender. Det är ändå 24 luckor. Men det är ju grejer jag har tänkt att köpa ändå, som tofsar och lördagsgodis och liknande. Men det hade varit kul om det fanns lite billigare julkalender man kunde göra. Till exempel en kakkalender kanske, eller en diktkalender kanske. Alltså måtta på mera tips här. Så här har vi lucka 5 och nu är det dags med lucka 6. Som sagt, de kommer inte äta upp alla de här godisen den dagen. Tänk om det är måndag till exempel. Men det är jättebra att ha till lördagarna. Det här är sån här låtsashamburgare, eller godishamburgare heter det väl. Så vi packar in dem i lucka 6. Känner ni av julstämningen nu? Jag tycker det är jättemysigt att ha lite julstämning nu redan med er. Nu har jag packat in lucka 6. Som sagt så brukar Alicia och Adele tjata efter de här julkalendrarna som är med choklad inuti. Och de är ju, kostar typ 10 kronor. Och barn, jag gör ju inte det. Alltså jag gör ju inte en egen julkalender framförallt för barnen. Utan jag gör det mer för mig själv för att jag tycker att det är jättekul och, att hålla på med sånt här. Men som sagt, orkar man inte göra en egen julkalender så ska man ju inte känna någonting över det. Nu vet jag vad som tofs. En för leopard och en för svart. Jag har även 2 till tofsar här. Men jag tänker att det är lite kul om de har lite olika ibland också. Adele för leopard och Alicia svart. Och sen kommer Alicia för leopard och Adele svart. Så nu är lucka 7 inpackad. Och nästa lucka tänkte jag faktiskt är smink. Och då tänker ni, smink, Alicia och Adele är ju jättesmå. Det är så att Alicia önskar sig mascara. Och självklart får inte hon ha mascara än. Jag tycker att det är jättekonstigt när små barn går runt med mascara. Alicia är ju 11, nu ska fylla 12. Men jag vet att när jag var 11 år så testade jag mascara för första gången. Och eftersom hon önskar sig mascara så tänker jag att hon får den här och kan spara den till hon blir lite större. Och även testa den nu, men sen kommer inte hon springa runt på stan med mascara. Men här köpte jag i alla fall på Lyko, den här mascaran. Tänker jag att Adele ska få ett läppglans. Det är ett rosa läppglans ifrån Lyko. Och det är samma sak här. Det är ingenting hon kommer springa runt på stan med. Men hon får testa och ja, hon tycker om läppglans och har det hemma. Ja, då har jag packat in lucka 8. Nu blir det lucka 9. Och då tänkte jag faktiskt ett par pennor. De här stiftpennorna älskar jag. De har liksom ett suddgummi här uppe. Och sen är det en stiftpenna där nere. Så jag tänker att jag packar in en basen sån här i nästa lucka. Vilken är er favoritjullåt? Här har vi nu packat in nästa lucka. Och har ni sett vilket fint paket? Nej, skojar bara. Här är nummer 9. Och nu kör vi faktiskt en sån här. Ida By Hair Serum. Alltså ett hårserum. Jag har aldrig testat det här Ida By. Men det, jag tror att det ska vara bra i alla fall. Kommentera om ni har testat. Så varsin sån här i lucka 10. Här har vi paket 10. Och nu ska vi köra igång med paket 11. Att de ska få varsin sån här suddgummi med hundar. Sen är det söta de var. Så jag packar in paket 11 nu. Suddgummi med hundar. 11 klar. Och vet ni vad? Vi har nästan kommit halvvägs nu. För nu är det dags för paket 12. Alltså 48 paket att packa in på en dag. Alltså jag börjar redan bli lite trött. Men vi måste liksom hänga in där liksom. Och kommentera om ni tycker den här videon är bra. För då vet jag det. Sen tänkte jag fråga en fråga till er. När brukar ni julpynta? Jag vill ju julpynta så tidigt som bara möjligt. Men Joakim är lite så här med det. Jag brukar börja pynta i början av december. Men jag tänkte börja pynta ännu tidigare det här året. Kanske en vecka innan december. Kommentera när ni brukar pynta. Vissa lägger ju inte upp pyntet för en dag innan jul. Vissa pyntar ju tidigare. Men tycker ni att det är okej att julpynta en vecka innan december? För jag tänker ju så här, ju tidigare man har allt julpynt på plats, desto mysigare är det. Alltså, det är jättemysigt. Så varför inte börja lite tidigare? Så
Så kommentera vad ni tycker och kommentera till min fördel så att Joakim ser det. Skriver ni allihopa att ja, men det är klart att det är okej. Då kan vi ju hjälpa er. Då kommer jag säga, men det är ju alla andra också, eller hur? Men nu är det dags för paket 12 och då är vi halvväg. Ja, då tänkte jag så att vi packar in de här i paket 12. Det är klistermärken. Kolla vad fina. Jättefina klistermärken. Paket 12 packar vi in nu. Halvvägs, alltså hur gött är inte det? Har jag snurrat till någonting får ni jättegärna kommentera det nu så att jag kan ändra det i efterhand. Ni var så himla snälla förra gången. Inte förra året gjorde jag ingen egen julkalender till barnen. Men förra året gjorde jag det. Och då var ni så himla snälla och kommenterade att jag, ja men Lena, du har ju gjort så här och det var ju fel. Det skulle vara till Alicia, det här skulle vara till Adele. Så i alla fall, jag är ju ganska snurrig när det är så här mycket siffror. Men nu är paket 12 klart och nu tycker jag att vi kör igång med paket 13. Och vad ska paket 13 vara? Pringles. Hur mycket älskar du Pringles? Kommentera nu. Ja, tjejerna älskar i alla fall Pringles jättemycket. Jag att du upp hela det här röret samma dag. Men tänk vad nice att få ett Pringles-rör helt för sig själv. Så det blir paket 13. Men vänta lite här nu. Det är ju på Lucian. Passar det verkligen på Lucian med Pringles då? Det kanske var helt fel tänkt. Vad tycker ni? Tycker ni att man kan få Pringles på Lucia? Äter man inte massa annat? Tänker man inte skulle fått något annat på Lucian? Jag tycker vi ändrar det. Vi tar inte Pringles. Vi tar bara sitt nagellack som man kan ha på Lucian, tänker jag. Om de öppnar dem på morgonen. Här har vi så här rosa nagellack, jättefina. Så de här packar vi in i lucka 13 istället. Där var lucka 13 klar. Och nu tänker jag i lucka 14 att vi kör Pringles istället. Så nu packar vi in lucka 14. Och där var lucka 14. Lucka 14 inpackad Pringles. Och nu tänkte jag faktiskt att vi ska köra på i samma spår. Med lite godsaker. Varsin smartis i lucka 15. Så, då var lucka 15 klar med Smarties. Nu kommer vi köpa ännu ett smink. Och det är ett blush ifrån Lyko som Alicia ska få. Hon vill också ha ett rouge. Som sagt, det är helt okej för mig så länge hon har det hemma bara. Jag tycker själv att det är jättekul att sminka mig. Däremot skulle hon inte få ha det i skolan eller liknande. Men det är en rouge då från Lyko. En rosa rouge till Alicia. Och sen den här till Adele. Och då undrar ni, det här är en sån här svamp typ man fixar sin foundation med. Och ja, Adele vill ha en sån här. Hon använder ingen foundation eller liknande. Men hon brukar alltså lägga sin hudvård, alltså ansiktskräm på den här och smeta runt. Och ja, det tycker jag är himla kul. Så att Adele ska få en sån här. Och nu kör vi verkligen på lucka 16 till tjejerna. Ja, nu är vi snart klara känner jag. Det är bara 8 luckor kvar. Och det är bara lite grejer kvar här. Vet du vad jag tänkte på? Det är helt sjukt att Alicia ska fylla 12 och Adele 10 snart. Alltså, för mig var de liksom små bebisar precis. Snart är jag liksom en 12 och 10-åring. Alltså hur fantastiskt. Tiden går så himla snabbt. Det var bara för någon sekund sen tycker jag som de var små bebisar. Och snart är de 12 och 10. Alltså, tänkte jag att Adele skulle få de här nagelstickersarna som man kan lägga på naglarna. Hon älskar att hålla på och pilla med naglarna. Hon brukar lägga diamanter på dem. Och Alicia ska få det här nagellacket. Så nu packar vi in dem. Nu är det dags för lucka 18. Skulle köra de här tofsarna igen. Jag tror att Adele fick den förra gången och Alicia den här. Om jag inte kommer ihåg rätt. Kommentera jättegärna. Så den här gången får Alicia den här och Adele den här. Och nu tänkte jag att vi skulle köpa lite boobs. Och nu kommer inte jag riktigt ihåg vem som fick den här. Det här är en annan typ av boob som jag inte har haft innan. De andra var väl gulbruna. Men alltså, vem fick de här? Jag tror att det var Alicia som fick de här, om jag kommer ihåg rätt. Kommentera om det är fel. Så jag tänker att Adele får de här nu och Alicia får de här nu. Packa in två sådana här jättebra pennor till så de kan ha till skolan. Det är luckor kvar och då tänker jag bara sätta nagellack. Jag vet att Alicia älskar lila så hon kommer få lila och Adele det blå. Nu såg jag att det fattades en lucka så jag fick springa ner och hämta två godispåsar som jag hade i skafferiet. Jag hade ingenting annat, jag tänkte annars en 5 kronor eller liknande. Men det får bli de här i nästa lucka. Ja, jag trodde att jag hade räknat ut rätt men det fattades ju 2 stycken paket. Så jag fick springa ner och hämta 2 godispåsar för att jag hittade ingenting annat. Men det var enkelt löst i alla fall och jag fick lite panik där. Men nu är vi på 23 december
Och då köpte jag de här nya varianterna. Nu har faktiskt Adele kommit hem, så jag kommer vara lite tyst när jag visar nu för att hon inte ska höra vad som finns i luckorna. Och Alicia, Adele, om ni ser den här videon, stäng av nu. Det skulle jag sagt i början. Så de här, om ni tittar, så är de nya. De här är i lucka 23 och de tycker jag passade. Jag har aldrig testat de här innan, men de såg supergoda ut. Så vi kör de här i lucka 23. Så, då var lucka 23 klar. Och fattar ni att vi gjorde det? 48 paket nästan avklarade. Men ni kommer ihåg vad de fick i lucka 1, eller hur? Jag sa att jag ville börja starkt. Jag kommer inte säga det här högt nu så att Adele inte hör. Men då tänkte jag att vi avslutar på samma sätt som vi började. Jag fick ju 4 sådana. Så här har jag 2 stycken sådana här som är extremt svåra att uttala. Jag kommer inte säga det nu. Men jag vet att Adele har den här. Så därför tänker jag att Alicia ska få den. Och Adele ska få den. Däremot vet jag inte om Adele kan ha den här. Ja, men vi kör så. Adele den här och Alicia den här. Alltså, fattar ni att vi gjorde det? Alltså, helt grymt. Jag hade inte kunnat göra det utan er. Nu har vi lucka 24 här. Och ni ska strax få se alla paketen. Ni kommer även få hänga med när Alicia och Adele öppnar de här på shorts. Jag kommer lägga upp en shorts varje dag tills julafton. Och då kommer ni få se vad Alicia och Adele tycker om de här grejerna när de öppnar dem. Tack så jättemycket för att ni har hängt med. Och bli en prenumerant om ni inte redan är det. Och tumma upp den här videon så jag vet att ni tycker att det är kul eller inte. Tumma ner om ni tycker att det är jättedåligt. Och kommentera också vad ni ska ha för julkalender eller adventskalender eller julkalender i år. Nu ska jag visa alla paketen. Och här har vi alla paket vi har packat in idag. Hur grymt. Hoppas att Adele och Alicia blir glada för kalendern. Jag vet att jag hade blivit superglad i alla fall. Och ni är bäst. Tack för att ni tittade. Hej då!